Toothbrushing is my ritual. Every morning, every night. Today I prepare for journey. I go to big city. I think life is different there. Toothbrushing is getting ready. Every day we laugh a lot. Or just take 2 minutes of quietness together before the machines take over. Toothbrushing is a new beginning. Every morning. Every day a new story. Someday I'll tell you mine. Aquafresh. Prepare yourself. Den nya Nokia-telefonen. Den första med inbyggd digitalkamera. Sikta, knäpp, skicka. Nokia. Connecting people. Använder du fortfarande engångsrakhyvel? Anta Mac 3s utmaning. Vi garanterar att Mac 3 rakar närmare och med mindre irritation än din gamla engångshyvel. Om du inte gör det för din skull, gör det för henne. Anta Gillette Mac 3s utmaning. En rakning och du byter aldrig tillbaka. Vi avbryter för en efterlysning. Det gäller Paco, Sancho och Djupa Rösten, som är misstänkta för att ha köpt varsin El Paco för bara 19 kronor på McDonald's. Så billigt kan det ju inte vara, eller? Det är min hamburgare, El Paco, para min! Det är den stora maratontävlingen för batterier. Och där är de iväg. Duracell sätter tempot på en gång. Duracell verkar oslagbara. Tävlingen är över, men Duracell fortsätter att springa. Duracell, batteriet som går och går och går. Martin Timell ger sig på det största projektet i Äntligen Hemmas historia. En carport. Och Karin Mannerstål gör en mätsticka för barn. Och Tina Källström gör gåbortspresenter. I Äntligen Hemma, ikväll klockan 8. Välkomna!